Så, Niklas. Kaffe. Hur har du det? Ja, det är bra. Bara bra. Det är så mycket nu, vet du. Jag har träffat så många trevliga människor på den här kursen som jag går på. Ja, det är lite råddigt här just nu, du får ursäkta, men jag ska ha folk hemma på lördag. Och nästa helg så ska vi åka till västkusten och måla. Vad kul. Mm. Vad bra att du gör saker. Det är ju skitbra. Ja, det är du det där. Känner du igen dig? Jag tyckte så mycket om det där kortet så att jag... Ja, du var 3 år där. Det är fint. Det var bäst som hände, Niklas. Du måste försöka tänka så. Det hade aldrig blivit normalt, det där barnet. Nej, jag vet. Men jag tänker så också. Jag tänker inte alls mycket på det. Det gör jag inte alls nästan. Jag tänker man kan ju inte sakna något som man aldrig har haft. Liksom. Du är klok, du. Har du fått någonting att äta idag? Ja, just. Ja, jag vet ju inte om jag har så mycket hemma. Eller vad sa du? Hade du ätit, eller? Ja, inte så mycket kanske. Jag äter nästan aldrig hemma med jag sen du... Varför ringer du inte och säger att du ska komma, Niklas? Jag fick bara ett ryck. Ett ryck? Jag fick ett ryck. Hur är det du pratar egentligen? Ja, det vägarna förbi bara. Du kan väl en del om datorer, Niklas. Du kanske kan hjälpa mig lite med det här. Vi har fått ett nytt system. Vi ska börja serva kunderna med mobilt internet nu. Jag har ingen dator än. Bara Nintendo. Ja. Allting ska ju gå via nätet nu för tiden. Det är väl knappt ni har några pengar på banken längre? Ja, pensionärerna kommer ju att hämta pengar fortfarande. Ja, så måste vi ha pengar till bankomaterna förstås. Så än finns det pengar på banken. Det gör det, ja. Jag har ju bara ris hemma. Ris, det blir jättebra, mamma. Du har alltid varit en rispojke, du. Hej. Hej, pappa. Är du vaken? Mm. Nej, vad gör du? Titta på TV. Okej, jag kommer snart. Sorry, jag fick soppa torsk. Klockan. Inte mycket. Här, är från banken. Jag fattar ingenting. De säger upp lånet om vi inte betalar inom 3 dagar. Det där är tydligen andra påminnelsen vi får. 3 dagar? Ja, jag ser vad det står, men jag är helt säker på att jag betalar för det. Jag hittar de här också. Badrumsskåpet. Under handdukarna. Shit. Åh, fan också, det är en ny månad, ja. Kolla då. Okej, jag gömde undan de här ett tag för att inte oroa dig. Fan, så glömde jag bort det. Det är inte så jävla konstigt. Fan, vad fel det blir. Den här kan man dra på i alla fall lite grann. Den här med... Vadå, har vi inga pengar? Jo, vi har pengar. Det är bara att kunderna sölar man betalar. Vi har skitmycket på väg in, men alla vill sitta på slantarna till sista jävla sekunderna. Jag glömde bort dem där, okej? Okej. Men vadå, har vi pengar att betala det här nu då? För jag har inte så mycket pengar. Ja, det är klart för att pengar tar det lugnt. Okej, var är de pengarna då? De pengarna, vadå? Vilka pengar? Vilka pengar, Offa? Pengarna till räkningarna såklart. Ja, som jag sa, de har inte kommit in än. Vadå? Då har vi ju inga pengar till räkningarna med andra ord. Nej, okej. Inte på det viset finns det inte det. Inte just nu. Nej, inte just idag. Har vi pengar om en vecka då? Eller ska vi flytta härifrån? Det är klart vi har pengar om en vecka. Det är inte mitt fel där. Det är ju kunderna som inte betalar. Vadå? Har inte de heller några pengar? Kan de inte betala? Det är klart de har pengar. De bara sölar. Okej. Ge mig numret till de där
Jävla kunderna då, så ska nog få dem att betala. Jo, men vadå? Ge mig numret. Fan, tror du inte jag ringt dem? Allt är ju klart nu. Nu får vi pengar om en vecka, Max. Jag kan ringa mina föräldrar. Så kan de hjälpa oss. Så slipper du ringa din pappa och be om pengar. Va? Eller också kan jag kan ta det från salongen. Det kan jag göra. Jag behöver ingen hjälp. Ingen jävel behöver hjälpa oss, okej? Okay? Men vadå? Du vill ingen fara om vi... Nej, säger jag. Nej, nej, nej. Vad fan, du blir så jävla stirrig. Jag blir helt slut. Men jag vill ju bara... Vad fan, lyssna nu istället. Jag har koll på det här. Alltihop. Okej? Okay? Ta det lugnt. Jag har snackat med banken. De förstår det här. Det här är bara automatiska grejer som de skickar ut, liksom. Du. Eller du tror att de sitter på banken och pratar om oss nu? Haha. Gumman. Så här är det för alla. Okej? Okay? Jag har snackat med dem. Det är lugnt. Okej. Okay. Fan, du får förlåta mig. Så jag har så jävla mycket just nu. Men kan du inte prata med mig om det så mycket? Va? Alltså, om det är för mycket för dig, om jag kan hjälpa... Det är inte för mycket. Det är bara mycket. Okej? Okay? Okej. Okay. Du... Mm. Måste ju prata med varandra. Ja. Visst. Jag visste att det var just nu som tillfället gick mig förbi. Just precis där. Vet du om att jag är så jävla stolt över dig? Så stolt över dig och det här med måleriet. Kändes som mitt förbannade ansvar att inte ta det därifrån henne. Nu, kolla. Jag går ner till centrum istället och köper någonting att de ska käka. Mm. Vad mysigt. Okej. Okay. Hur blir det då? Vi gör. Jag snackar med Nicke. Den 24 på eftermiddagen. Bästa dagen. Det är övermorgon eller om en månad. Vi gör det övermorgon. Va? I övermorgon. Okej. Okay. Den natten drömmer Alfons att hela världen pekar. Alla på hela gatan. Fy för tjuven. Fy för tjuven. Barnen sjunger styggsånger mot honom. Går i alla gårdar, slickar alla skålar. Har man hört på maken, slår tjuven i baken. Okej, pappa. Nu sticker jag nu. Så ses vi övermorgon. Tjie. Tjie, tjie. Det är mitt namn. Varför inte det? Inte här som gamla rätbysch. Har du supit? Är det det? Nej, aslan. Aslan. Vad är det då? Nu fick jag den, men jag syns jag inte sen mer. Mm, vilka då? Min din jag mitt. Men polare för sedan bara är mader besorgat. Hon hittar nedåt. بنده خدا تو بساطش نبود. مریضه، به دکتر احتیاج داره، به قضا احتیاج داره، به دارو احتیاج داره. من چی کار میتونستم بکنم؟ من چی کار میتونستم بکنم؟ الان خودم با دربان جایی دارم، نه پولی دارم. Så här mycket pengar har jag inte. Det här är ju för flera månader. میدونم پسرم، میدونم. Jag ordnar det, pappa. Chitori, غیر ممکنه. Jag ordnar det, okej? Okay? Andy Roth, the cars are streaming past the starting line.
Ska du inte sova? Sen. Du, vill du se en sak? Nej, jag vill inte se på det. Mm. Det är jättefint ju. Det ser ut som att han har precis samma näsa som du. Vill du inte se det då? Nej, så. Hon sa att vi kunde komma och prata med någon om vi vill. Om Anton och om oss. Jag sa att jag tycker... Eller att jag vill det. Jag vet inte om du vill det. Prata? Jag fattar inte vad det finns att prata om. Han är död. Är det vi ska prata om? Ska vi hålla på och prata om att han är död? Ja, och om oss. Jaha. Jag kan inte stänga av det där spelet. Nej, jag är snart klar. Varför sluta spela? Du kan väl kolla på mig i alla fall? Vad fan, du kan väl snacka? Jävla dum i huvudet. Fan, du sitter och spelar det där jävla spelet hela tiden. Du kan väl för fan titta på mig, men prata med mig då. Men snacka då. Du kan väl snacka. Men sluta. Käften själv, du är så jävla dum i huvudet. Ge hit pengarna eller jag fan skjuter skallen av dig. Cool, eller hur? Tung, känn. Sen är en annan pickare som är rätt skön. Lite mer spionaktig liksom. Vad är Nicke? Inte fan vet jag. Fan, jag måste... Hej. Bo. Niklas. Hej. Amanda. Ja, då kan vi stiga på. Jag brukar alltid börja med att fråga en enkel sak. Hur har ni haft idag? Bra. Ja, eller sådär. Mm. Och för 2 veckor sedan så förlorade ni ert barn. Mm. Niklas, du såg aldrig på ditt barn, eller? Nej, det gjorde jag inte, nej. Du tittar ju inte på kortet heller, ju. Varför? Vad skulle jag göra det för? Jag fattar inte. Är det här vi ska snacka om hela tiden? Jag tror att det kunde vara viktigt för Amanda, om ni hade en gemensam bild av honom, eller? Mm. Gemensam bild? Mm. Aha, ja. Har du kortet med dig? Ja, jag har det i väskan. Okej, om jag tittar på det känns det bättre nu. Jag tror att det är ett steg på vägen i alla fall. Kan vi titta på det? Ja, men jag ska ju för... Vadå, är det någonting
Mer än med barnet. Eller jag vet inte. Men säg. Jag vet inte. Älskling. Kan du säga? Hoffa och Hamid, vi... Va? Vi... Vadå? Men vadå? Ja, men det är dem. Ja, men... Hej. Tja, Henrik hemma. Ja. Han vilar. Vilar? Nicke! Vadå, har det hänt något eller? Han mår inget bra. Är han sjuk? Ja. Han smittar eller? Men han vilar. Nicke, vi är här nu. Men allvarligt, vi måste snacka med honom, det är viktigt. Men Niklas. Tja. Du, jag kommer sen. Hej. Så vad är det? Ja, har Anneli snackat med dig eller? Nej, vadå? Vad är det som är så viktigt då? Jobb. Jag måste prata igenom ett stort jobb bara, ett målarjobb. Ja, men ta det lugnt. Vad fan, vi ska planera ett jobb, okej? Okay? Jag kör hem honom sen. Bra. Okej, säg inget till Amanda, men jag hörde av Anneli att att det hände en grej idag, typ, eller? Du gillar ju semlor. Fan, ät nu, du ser helt förstörd ut. Pissar du på dig? Det är... Vad fan du fan har sagt det? Skit i det, Nicke. Hur är det? Du vet vad vi ska göra, Nicke. Fan, du behövs. Vi behöver dig som fan nu. Jag vet inte. Jag vill, men jag kan inte. Vi kan inte göra det på två, du vet det, va? Och du då, vad fan? Det är ju nu du behöver pengar, eller hur? Så du kan ta det lugnt. Jo, men... Ät. Du, hur är det egentligen? Det här är en tillfällig grej, eller? Va? Tillfällig? Ja. Ja, jag tror det. Fan, jävla Amanda! Jag behöver inte tjafsa med Amanda nu också. Det är ju Annelies fel, eller hur? Du vet ju att de snackar om allt. De är ju som vi. Vi kan ju också snacka om allt, eller hur? Ja, visst. Så vadå, kan vi räkna med dig nu, eller? Vi måste göra det snart, jävligt snart. För jag var på banken idag, de säger upp vårt lån på huset om en vecka. Jag vet inte hur ni har det. Jag fick ett recept i och för sig av läkaren. Cipramil? Okej. Okay. Ja, vi får stanna på apoteket sen då. Men du får säga nu alltså. Är du med? Det är imorgon bara, sen är det över. Imorgon? Den 24. Är du med? Nick, är det någonting du behöver snacka om så att det känns bättre? Är det något vi kan göra liksom? Nej. Är du med då? Pallar du det? Säg som det är bara. Ja, för jag pallar. Fan, jag vet att du gör det. Är du med då? Jag är med. För fan! Vilken jävla snubbe! Fan, han blir ett jävla bög. Thank you.
kunde släppa mig i Västberga, du vet. Där vid industriområdet. Varför det? Nej, de där snubbarna som vill låna pengarna. Känns bara bra att höra av sig. Säga att allt flyter fint. Flyter fint? Vadå flyter fint? Vet de om vad vi ska göra eller? Nej, vad fan tror du? Ja, vad fan menar du då? Nej, jag menar bara att det känns bra att höra av sig. Så att de inte tror något. Tror något? Vad fan skulle de tro? Jag har väl gjort upp allting, eller? Vi har fått datum när vi ska betala och sådär. Okej. Okay. Eller? Nej, okej. Okay. Fan, det är klart jag kan köra dit om du vill. Jag kan hänga med. Nej, du vet. Varför då? Jag får träffa dem bara, vad fan gör. Nej, då blir de nojiga. Vad fan tror du jag ska göra? Jag ska ju bara kolla så att allt är ja, lugnt. Ja, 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 okej. Vad fan tar du lugnt? Shit, vad fan. Jävla fyll. Var någon du kände eller? Nej. Hur läget? Ja, det är bra. Jag försökte ringa. Men... Nej, det är ingen idé att ringa. Inte innan fem, vet jag. Det går på firman då? Ja, bra. På barnen då? Ja, det är bra. Har du varit här förut förresten? Fan, schysst alltså. Du, jag tänkte bara höra Örjanstorp. Vet du om morsan och farsan är där ute någonting, eller? Frågar mig om? Nej, tror jag väl inte. Eller? Jag vet inte om de ska vara där torsdag, fredag, typ. Varför frågar du inte dem? Du vet. Nej, jag vet inte. Då pratar du inte med dem längre, eller? Jo då, fan. Gör du det verkligen? Jag vet om de ska vara där ute torsdag och fredag. Nej, kan jag inte tänka mig. Nej, jag tror inte. Och ni ska inte ut? Och du börjar nia mig nu också? Fan, du och familjen. Nej, vi ska inte dit. Kan jag ta en sån här, eller? Ja, just. Men du ska dit, förstår jag. Ja, visst. Jag och Anneli, vet du. Jag måste komma bort ett tag, alltså. Någon natt bara. Vadå? Vadå? Är det... Ja, det är det. Det är skitjobbigt, alltså. Det blir nog bra. Varför? Vad fan, du här... Alltså, jag hade ingen aning om att det var... Nej. Men du säger inte till morsan och farsan om det? Nej, nej, nej. Nej, fan, nej, nej, nej. Fan också, du, jag skulle kunna vara så jävla... Varför berättar du inte för mig, far? Vad? Vad är det du håller på med? Vad du håller på med? Ja, men du... Du beter dig som om alla vore taskiga mot dig på något sätt. Lägg av. Du har mig. Du har en egen familj som du kan få hjälp av. Du behöver hjälp, fan jag ser det. Vadå för jävla hjälp? Hjälp? Vadå för jävla hjälp? Ja, jag vet ju inte det, eller hur? Har du gått om jobb eller? Jag fattar inte varför alla tror att jag behöver någon slags jävla hjälp hela tiden. Nej, det var inte... Va? Att jag är någon slags jävla mindre duglig jävla hjälpbehövande jävla stackare. Det var inte det. Jag klarar mig själv, fattar du det? Du, jag undrade bara... Jag behöver inte ta hjälp av någon. Jag undrade bara om du behövde jobb, det var det enda. Jag har fått in ett jävla målarjobb här som jag har fått en massa taskiga offerter på. Men du klarar ju så jävla bra själv så det behövs ju inte. Kan man ge till farsan som du brukar? Det här är synd att sabba en fin gammal familjetradition. Vad är du ute på? Inget. Okej, ska vi köra hem då? Tack, du vad?
Vart ska du? Ska hem. Hoppa in. Nej, det är lugnt. Jag promenerar. Okej. Hallå, alla snubbar! Råna svartskallen här. Han har 20 000 på fickan! Det tar det lugnt. Tills vi ses. Vi ska marmorera trapphus i Norrtälje. Ja, men föräldramötet är på kvällen. Vi är i Norrtälje. För jag vet inte hur länge vi måste hålla på. De sa att vi kunde slaga över. Vi ska marmorera, gumman. Vi har aldrig gjort det förr. Vad är det för något? Marmorera? Ja. Det är en måleriteknik. Det är jävligt bra betalt. För att kan vi komma in i den här marmoreringsgrejen så är vi fan hemma. Okej. Men du lovade att du skulle gå. Kommer du ihåg det? Jaha, jo, jag vet. Men... Ja, men vadå? Ska du börja sova över på jobben och så får man veta det dagen innan? Okej, förlåt. Det blir ju så här ibland. Ja, men jag fattar. Ditt jobb är viktigare. Det är klart att det är det. Jag fixar en barnvakt. Så. Ditt jobb, Anneli? Ja, men jag ordnar det. Jag går, okej? Åk och jobba. Nej, vad fan, jag går på föräldramötet. Självklart. Nej, men jobbet då? Nej, jag skiter i jobbet. Nej, men det kan du inte göra. Nej, okej. Men jag ordnar det på något annat sätt då. Säkert? Ja, jag visste det är lugnt. Gå och lägg oss, Max. Kom. Mm. God natt, Max. Så gott. Okej. Glöm körkortet. Att få barn. Starta ett måleri. Glöm din egen förbannade födsel. Näst efter döden kommer morgon då. Det är inte på tv ikväll, hoppa. Hör du? Det jag bad Gud om var inte så mycket att han skulle tycka om det jag skulle göra. Men att han skulle förstå på något sätt. Och så lovade jag att aldrig göra det igen. Bara han lät det gå vägen den här enda gången. Det var liksom det sista jag kunde göra. Snälla, söta, goda Gud. Jag behöver din hjälp imorgon. Tjena, Max. Hej. Hur mår du då? Bra. Hej. Ja, just det, Karin är sjuk, men vi kör där föräldramötet ändå. Okej, jag tänkte bara en sak. Får det gjort nu, får skiten ur världen, ur hela jävla solsystemet.
Lasse. Fan, det är en och en halv timme kvar. Hur lång tid är det härifrån? 10 minuter, en kvart max. Jag kan inte stå här med bägge bilarna då. Eller hur? Vi drar. Kom. Stäng av motorn, vi kan stå på tomgång en timme. Okej. Var är vi? Vadå, vi är framme. Banken ligger precis här bakom. Alltså, vi måste flytta den här skolstraffen från målet. Vi tar målet så vi ställer ur den som spelar upp på berg. Shit, alltså. Vi står på deras jävla fotbollsplan. Vi kör härifrån nu. Vi kör iväg. Varför fan vi gör det? Kom igen, vänta nu! Starta. Axel, släpp gasen. Fullt till höger. Akta! Vad är klockan då? 20:02. Skit i vad klockan är, nu kör vi. Fan, såg ni inte? Gick in en mamma med ett barn ju. Ja, men vad fan, vi kan väl... Nej, vi får vänta tills hon går ut. Okej? Okay? När hon har kommit ut och hunnit 10 meter, då kör vi, det signalen, okej? Okay? Alla vet vad de ska göra. Ja. Hämta kunder och personal. Hämta stålarna och hämta bilen, okej? Okay? Jag tar bilen. Nej, för fan. Någon måste få göra det här. Micke kan inte köra. Vad fan? Du har druckit för mycket, Micke. Ja, men det har väl du med. Vad fan, skärper nu! Ska jag köra då? Jag kan ta ratten. Är du säker? Ja, fan. Du vill inte sluta nu, jävla diken nu alltså. Okej, då kör du. Då får du ta kunder och personal, Nick. Va? Va fan, vakna nu, är du med? Du får ta kunder och personal. Kunder och personal. Ja, om barnvagnar har kommit ut så kör vi. Okay? Ja, då kör vi. Nu jävla kör vi. Okej? Okay? Strumporna på i bilen och sen kör vi. Kom igen nu. Nej, det räcker nu, Nick. Okej, då kör vi. Pissa inte på dig nu, Nick. Håll käften. Okej, är ni med nu, killar? Nu kör vi. Nu jävla kör vi, kom igen nu! Det är lugnt, Nicke, det löser sig. Okej, på. Nu kör vi. På som fan nu! Okej, nu! På som fan nu! Det är det här, vi är på golvet! Vi är på golvet! Vi är på golvet! Kom igen! Lägg alla i väskan, kom igen nu! Kom igen!
Kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen nu, Sara! Kom igen, kom igen, kom igen! Vad håller du på med där inne? Bara som du säger. Kom igen, försök ju larma och skjuta skallen av. Kom igen! Din jävla fitta! Okej, vi är på golvet, ner på golvet! Kom igen då för helvete! Svårt att säga hur länge vi var inne. Jag skulle tippa 5 minuter, kanske 7. Fast det kändes förstås som lite längre tid. Eller kanske jävligt mycket längre tid. Fy fan! Fy fan, hon var ju kvar där inne ju för fan! Mamma var ju kvar där inne för helvete! Vad fan är du på med, Nicke? Hon försökte larma den jävla kärringen, såg du inte hon såg på oss? Vadå? Hon såg på oss som man ser ner på någon fan! Vi fan grejer, fattar ni det? Vi fan grejer! Föräldramöte ikväll. Jag måste, vad fan, tänk inte på det nu. Kolla. Var är vi? Det är inte en snutjävel alltså. Det är som ingenting har hänt. Du är besviken eller? Jag får fan komma och ta mig nu. Jag får fan råna banken här. Hallå, kan någon fatta det? Vi har råna banken. För vi har råna banken. För vi har råna banken. Men skärp er nu för helvete. Vi kan också spärra av någonstans. Så då här är du dum i huvudet. Vi är ju flera mil därifrån. Fy fan vad vi är bra! Shit, vad ska jag göra fort? Ska jag vända om eller? Nej för helvete, kör in. Men bromsa inte, vad fan gör du? Kör in så! Okej, nu tar vi det jävligt lugnt, vi kommer från jobbet, okej? Okay? Nicke, vi kommer från jobbet. Jag får stänga av motorn. Kan jag få se körkortet? Samtliga körkort eller legitimationer? Sen har vi en Folkbank Pickis, en ljusblå, Olof Erik Tore, FN3. Har det hänt något, Tim? Vad skulle det vara? Jag inte vet jag om. Kan ni komma ut? Tillsammans. Skönt. Och långt? Mariefred. Vi var på jobb där. Ni har inte sett något på vägen? Något ni lagt märke till? Det är ju den där bilen har lämnat, eller hur? Och så har vi en Bergman 71-0-69. Det är bra. Och druckit? Ja, lite. Ja, det var helt okej. Har du också druckit det? Ja, nej. Jag kör. Ja, Hamid. Då vill jag titta lite här bak.
Nicke, vänta. Massa sån här. Vad har du penslarna då? Ja? Penslarna? Som man målar med? Ja, de är där framme. Kan du öppna en sån där burk? Ja, visst. Då måste jag ha en sån här mejsel bara. Okej, det här ser ju bra ut. Vad fan är de grejerna nu då? Vadå? Hoffa, vet du vad grejerna är? Vadå för grejer? Jag skulle ha en sån här mejsel. Mejsel? Vadå, ska du med mejsel till? Tog vi med dem? Vadå, har vi glömt grejerna? Fan också. Vi måste ha glömt de här grejerna. Alltså. Han vill att jag ska öppna en färgburk. Så. Kommer en ny bil, en röd Audi. Oh. Han vänder. En bil vänder! En röd Toyota som sticker. Det är bra hörni. Okej, ni kan åka. Vänta! Hej! Sticker inte utan de här va? Okej, då sticker vi. 94-51, då drar vi upp. Plocka ur grejerna med en gång, jag måste dra. Vi inte åka hem allihop. Tänk om man spär av en gång till. Tänk om han har fått för sig någon skit. Okej, okej. Shh. Hundar. Det är rådjur, Nicke. Okej, ligg lågt här nu så ses vi imorgon bitti. Det finns pasta och skit i skafferiet. Fan, jag måste ha glömt min plånbok hemma alltså. Är det någon som har en hundring? Fan vad bra jobbat Nicke. Du med. Tackar. Det var kärringen där, jag såg hon skulle larma. Det är lugnt, vad fan gjorde vad du skulle. Fy fan. Åh, tack Camille, fy fan vilken klippare var den med snutarna. Va? Nicke! Ha? Helvete. Varsågod. Nu räcker, jag måste dra. Semestrarna för att vi ska vara lediga. Ursäkta att jag är sen. Hej Jofa. Då är det bra om man så fort som möjligt kan komma in med semesterlapp. Om man kanske redan nu vet när man ska ha semester. Ja, varsågod. Tack. Finns kaka? Tack. Ja. Kan man lägga en tia i burken? Ja, just det. Semesterlapparna kommer ligga i barnens fack. Det är någon som har växer på en tusenlapp. Nej. Hur löser det sen?
Niklas. Kaffe. Ja, det är bra. Bara bra. Det är så mycket nu, vet du. Jag har träffat så många trevliga människor på den här kursen som jag går på. Ja, det är lite råddigt här just nu, du får ursäkta, men jag ska ha folk hemma på lördag. Och nästa helg så ska vi åka till västkusten och måla. Vad kul. Mm. Ja, vad bra att du gör saker. Det är ju skitbra. Ja, det är du det där. Känner du igen dig? Jag tyckte så mycket om det där kortet så att jag... Ja, du var 3 år där. Fint. Mm. Det var bäst som hände, Niklas. Du måste försöka tänka så. Det hade aldrig blivit normalt, det där barnet. Nej, jag vet. Men jag tänker så också. Jag tänker inte alls mycket på det. Det gör jag inte alls nästan. Jag tänker man kan inte sakna något som man aldrig har haft liksom det. Du är klok, du. Har du fått någonting att äta idag? Ja, just. Ja, jag vet ju inte om jag har så mycket hemma. Men... Eller vad sa du? Hade du ätit, eller? Ja, inte så mycket kanske. Jag äter nästan aldrig hemma med dig sen du... Varför ringer du inte och säger att du ska komma, Niklas? Jag fick bara ett ryck. Ett ryck? Du fick ett ryck. Hur är det du pratar egentligen? Ja, det vägen är förbi bara. Du kan väl en del om datorer, Niklas? Du kanske kan hjälpa mig lite med det här. Vi har fått ett nytt system. Vi ska börja serva kunderna med mobilt internet nu. Jag har ingen dator än. Bara Nintendo. Ja, allting ska ju gå via nätet nu för tiden. Det är väl knappt ni har några pengar på banken längre? Ja, pensionärerna kommer ju att hämta pengar fortfarande. Ja, så måste vi ju ha pengar till bankomaterna förstås. Så än finns det pengar på banken. Det gör det, ja. Jag har ju bara ris hemma. Ris? Det blir jättebra, mamma. Du har alltid varit en rispojke, du. Hej! Hej, pappa! Är du vaken? Nej, vad gör du? Titta på TV. Okej, jag kommer snart. Sorry, jag fick soppa torsk. Vad är klockan? Inte mycket. Här, jag är från banken. Jag fattar ingenting. De säger upp lånet om vi inte betalar inom 3 dagar. Det där är tydligen andra påminnelsen vi får. 3 dagar? Ja, jag ser vad det står, men jag är helt säker på att jag betalar för det. Jag hittar de här också. Badrumsskåpet. Under handdukarna. Shit. Åh, fan också, det är en ny månad, ja. Kolla. Okej, jag gömde undan de här ett tag för att inte oroa dig. Fan, så glömde jag bort det. Det är väl inte så jävla konstigt. Fan, vad fel det är. Den här kan man dra på i alla fall lite grann. Den här med... Vadå, har vi inga pengar? Jo, vi har pengar. Det är bara att kunderna sölar man betalar. Vi har skitmycket på väg in, men alla vill sitta på slantarna till sista jävla sekunderna. Jag glömde bort dem där, okej? Okay? Okej. Okay. Men vadå, har vi pengar att betala det här nu då? För jag har inte så mycket pengar. Ja, det är klart för pengar. Ta det lugnt. Okej, okay, var är de pengarna då? De pengarna, vadå? Vilka pengar? Vilka pengar, Hoffa? Pengarna till räkningarna såklart. Ja, som jag sa, de har inte kommit in än. Vadå? Då har vi ju inga pengar till räkningarna med andra ord. Nej, okej. Okay. Inte på det viset finns det inte det. Inte just nu. Nej, inte just idag. Har vi pengar om en vecka då? Eller ska vi flytta härifrån? Det är klart vi har pengar om en vecka. Det är inte mitt fel där. Det är ju kunderna som inte betalar. Vadå? Har inte de heller några pengar? Kan de inte betala? Det är klart de har pengar. De bara sölar. Okej. Ge mig numret till de där
Jävla kunderna då, så ska nog få dem att betala. Nej. Jo, men vadå? Ge mig numret. Fan, tror du inte jag ringt dem? Allt är klart nu. Nu får vi pengar om en vecka, Max. Jag kan ringa mina föräldrar. Så kan de hjälpa oss. Så slipper du ringa din pappa och vi har pengar. Va? Eller också kan jag kan ta det från salongen. Det kan jag göra. Jag behöver ingen hjälp. Ingen jävel behöver hjälpa oss, okej? Okay? Men vadå? Du vill ingen fara om vi... Nej, säger jag. Nej, nej, nej. Vad fan, du blir så jävla stirrig. Jag blir helt slut. Men jag vill ju bara... Vad fan, lyssna nu istället. Jag har koll på det här. Alltihop. Okej? Okay? Ta det lugnt. Jag har snackat med banken. De förstår det här. Det här är bara automatiska grejer som de skickar ut, liksom. Du. Vadå, du tror att de sitter på banken och pratar om oss nu? Haha. Gumman. Så här är det för alla. Okej? Okay? Jag har snackat med dem, det är lugnt. Okej. Okay. Du får förlåta mig, alltså. Jag har så jävla mycket just nu. Men kan du inte prata med mig om det så mycket? Va? Alltså om det är för mycket för dig, om jag kan hjälpa... Det är inte för mycket. Det är bara mycket, okej? Okay? Okej. Okay. Du... Mm. Måste ju prata med varandra. Visst. Jag visste att det var just nu som tillfället gick mig förbi. Just precis där. Vet du om att jag är så jävla stolt över dig? Så stolt över dig och det här med måleriet. Kändes som mitt förbannade ansvar att inte ta det därifrån henne. Nu, kolla. Jag går ner till centrum istället och köper någonting åt oss och käkar. Mm. Det är mysigt. Okej. Okay. Så vi blir då? Vi gör det. Jag snackar med Nicke. Den 24 på eftermiddagen. Bästa dagen. Det är övermorgon eller om en månad. Vi gör det övermorgon. Va? I övermorgon. Okej. Okay. Den natten drömmer Alfons att hela världen pekar. Alla på hela gatan. Fy för tjuven. Fy för tjuven. Barnen sjunger styggsånger mot honom. Går i alla gårdar, slickar alla skålar. Har man hört på maken, slår tjuven i baken. Okej, pappa. Nu sticker jag nu. Så ses vi övermorgon. Tjö. Tjö det. Det är mitt förnumby. Varför inte det? Inte här som gamla rätbysch. Har du supit? Är det det? Nej, aslan. Aslan. Vad är det då? Hon har förkärden med näsinköp under sen mer. Hon har, vilka då? Det är nämligt. Men på lördag för sedan började mader besorgen. Hon hittar nedörs. بند خدا تو بساتش نبود مریضه به دکتر احتیاج داره به قضا احتیاج داره به دارو احتیاج داره من چی کار میتونستم بکنم من چی کار میتونستم بکنم الان خودم با در عوام به جایی دارم نه پولی دارم از همه که پنگه های انته ده هر یو فی فلیره مونه در میدونم پسرم میدونم Jag ordnar det, pappa. Chitori, غیر ممکنه. Jag ordnar det, okej? Okay? And they're off. The cars are streaking past the starting line.
Ska du inte sova? Sen. Du ville se en sak. Nej, jag vill inte se på det. Det är jättefint ju. Det ser ut som att han har precis samma näsa som du. Vill du inte se det då? Nej, så. Du sa att vi kunde komma och prata med någon om vi vill. Om Anton och om oss. Jag sa att jag tycker... Eller att jag vill det. Jag vet inte om du vill det. Prata? Jag fattar inte vad det finns att prata om. Han är död. Är det vi ska prata om? Ska vi hålla på och prata om att han är död? Ja, och om oss. Jaha. Kan inte stänga av det där spelet? Nej, jag är snart klar. Vad fan, sluta spela! Du kan väl kolla på mig i alla fall! Vad fan, du kan väl snacka! Jävla dum i huvudet! Fan, nu sitter du och spelar det där jävla spelet hela tiden! Du kan väl för fan titta på mig, men prata med mig då! Ja. Men snacka då! För... Du kan väl snacka! Men sluta! Käften själv, du är så jävla dum i huvudet! Ge hit pengarna eller jag fan skjuter skallen av dig. Cool, eller hur? Tung, känn. Sen är en annan pickare som är rätt skön. Lite mer spionaktig liksom. Vad är Nicke? Inte fan vet jag. Fan, jag måste... Hej. Bo. Niklas. Hej. Amanda. Ja, då kan vi stiga på. Jag brukar alltid börja med att fråga en enkel sak. Hur har ni haft idag? Bra. Ja, eller sådär. Mm. Och för 2 veckor sedan så förlorade ni ert barn. Mm. Niklas, du såg aldrig på ditt barn, eller? Nej, det gjorde jag inte, nej. Du tittar ju inte på kortet heller, ju. Varför? Vad skulle jag göra det för? Jag fattar inte. Är det det här vi ska snacka om hela tiden? Jag tror att det kunde vara viktigt för Amanda, om ni hade en gemensam bild av honom, eller? Mm. Gemensam bild? Mm. Jaha, ja. Har du kortet med dig? Ja, jag har det i väskan. Okej, om jag tittar på det, känns det bättre nu? Jag tror att det är ett steg på vägen i alla fall. Du kan väl titta på det? Ja, men jag ska ju för... Vadå, är det någonting mer än med barnet?
vet inte. Men säg. Jag vet inte. Älskling. Kan inte säga. Hoffa och Hamid, vi... Va? Vi... Vadå? Men vadå? Ja, men det är dom. Ja, men... Hej. Tja, Henrik hemma. Ja. Han vilar. Vilar? Nicke! Vadå, har det hänt något eller? Han mår inte bra. Är han sjuk? Ja. Han smittar eller? Ja, men han vilar. Nicke, vi är här nu. Men allvarligt, vi måste snacka med honom, det är viktigt. Men Niklas. Ja. Du, jag kommer sen. Hej. Så, vad är det? Ja. Har Anneli snackat med dig eller? Nej, vadå? Vad är det som är så viktigt då? Jobb. Jag måste prata igenom ett stort jobb bara, ett målarjobb. Oh. Nej, men ta det lugnt nu. Fan, vi ska planera ett jobb, okej? Okay? Jag kör hem honom sen. Bra. Okej, säg inget till Amanda, men jag hörde av Anneli att du att det hände en grej idag typ, eller? Mm-hmm. Du gillar ju semlor. Fan, ät nu, du ser helt förstörd ut. Pissar du på dig? Det är... Vad fan du fan har sagt det? Skit i det, Nicke. Hur är det? Du vet vad vi ska göra, Nicke. Fan, du behövs. Vi behöver dig som fan nu. Jag vet inte. Jag vill, men jag kan inte. Vi kan inte göra det på två, du vet det, va? Och du då, vad fan? Det är nu du behöver pengar, eller hur? Så du kan ta det lugnt. Jo, men... Ät. Du, hur är det egentligen? Det här är en tillfällig grej, eller? Va? Tillfällig? Ja. Ja, jag tror det. Vad fan, jävla Amanda! Jag vill inte tjafsa med Amanda nu också. Det är ju Annelies fel, eller hur? Du vet ju att de snackar om allt. De är ju som vi. Vi kan ju också snacka om allt, eller hur? Ja, visst. Så vadå, kan vi räkna med dig nu, eller? Vi måste göra det snart, jävligt snart. För jag var på banken idag, de säger upp vårt lån på huset om en vecka. Jag vet inte hur ni har det. Jag fick ett recept i och för sig av läkaren. Cipramil? Okej. Okay. Ja, vi får stanna på apoteket sen då. Men du får säga nu alltså. Är du med? Det är imorgon bara, sen är det över. Imorgon? Den 24. Är du med? Nick, är det någonting du behöver snacka om så att det känns bättre? Är det något vi kan göra liksom? Nej. Är du med då? Pallar du det? Säg som det är bara. Ja, för jag pallar. Fan, jag vet att du gör det. Är du med då? Jag är med. Fy fan! Vilken jävla snubbe! Fan, han blir ett jävla bög. Thank you.
du släppa mig i Västberga, du vet. Där vid industriområdet. Varför det? Nej, de snubbarna som vill låna pengarna. Det känns bara bra att höra av sig. Säga att allt flyter fint. Flyter fint? Vadå flyter fint? Vet de om vad vi ska göra eller? Nej, vad fan tror du? Ja, vad fan menar du då? Nej, jag menar bara att det känns bra att höra av sig. Så att de inte tror något. Tror något? Vad fan skulle de tro? Jag har väl gjort upp allting, eller? Vi har fått datum när vi ska betala och sådär. Okej. Okay. Eller? Nej, nej, nej. Okej. Okay. Fan, det är klart jag kan köra dit om du vill. Jag kan hänga med. Nej, du vet. Varför då? Jag får träffa dem bara, vad fan gör. Nej, då blir de noja. Vad fan tror du jag ska göra? Jag ska ju bara kolla så att allt är ja, lugnt. Ja, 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 okej. Vad fan tar du lugnt? Shit, vad fan. Jävla fyll. Var någon du kände eller? Nej. Kul att se dig. Hur länge? Ja, det är bra. Jag försökte ringa. Men... Nej, det är ingen idé att ringa. Inte innan fem, vet jag. Du går på firman nu? Ja, bra. På barnen då? Ja, det är bra. Bra. Har du varit här förut förresten? Fan, schysst alltså. Du, jag tänkte bara höra Örjanstorp. Vet du om morsan och farsan är där ute någonting, eller? Du frågar mig om? Nej, jag tror jag väl inte. Du vet inte om de ska vara där torsdag, fredag, typ. Varför frågar du inte dem? Nej, du vet. Nej, jag vet inte. Då pratar du inte med dem längre, eller? Jo då, fan. Gör du det verkligen? Jag vet om de ska vara där ute torsdag, fredag. Nej, kan jag inte tänka mig. Nej, jag tror inte. Och ni ska inte ut? Och du börjar nia mig nu också? Ja, fan, du och familjen. Nej, vi ska inte dit. Kan jag ta en sån här, eller? Ja, just. Men du ska dit, förstår jag. Ja, visst. Jag och Anneli, vet du. Jag måste komma bort ett tag, alltså. Någon natt bara. Vadå? Vadå? Är det... Ja, det är det. Det är skitjobbigt, alltså. Det blir nog bra. Men... Vad fan, du är... Alltså, jag hade ingen aning om att det var... Nej. Men du säger inget till morsan och farsan om det? Nej, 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 nej. Nej, fan, nej, nej, nej. Fan också, du och jag skulle kunna vara så jävla... Varför berättar du inte för mig, far? Vad? Vad är det du håller på med? Vad du håller på med? Ja, men du... Du beter dig som om alla vore taskiga mot dig på något sätt. Lägg av. Du har mig. Du har en egen familj som du kan få hjälp av. Och du behöver hjälp, fan jag ser ju det. Vadå för jävla hjälp? Hjälp? Vadå för jävla hjälp? Ja, jag vet ju inte det, eller hur? Har du gått om jobb eller? Jag fattar inte varför alla tror att jag behöver någon slags jävla hjälp hela tiden. Nej, det var inte... Va? Att jag är någon slags jävla mindre duglig, jävla hjälpbehövande, jävla stackare. Det var inte det. Jag klarar mig själv, fattar du det? Du, jag undrade bara... Jag behöver inte ta hjälp av någon. Jag undrade bara om du behövde jobb, det var det enda. Jag har fått in ett jävla målarjobb här som jag har fått en massa taskiga offerter på. Men du klarar ju så jävla bra själv, så det behövs ju inte. Kan väl ge till farsan som du brukar. Det här är väl synd att sabba en fin gammal familjetradition. Inget. Okej, ska vi köra hem då? Tack du, vad?
går du? Ska hem. Hoppa in. Nej, det är lugnt. Jag promenerar. Hallå, alla snubbar! Råna svartskallen här. Han har 20 000 på fickan! Ta det lugnt. Tills vi ses. Vi ska marmorera trapphus i Norrtälje. Ja, men föräldramötet är ju på kvällen. Vi är i Norrtälje. För jag vet inte hur länge vi måste hålla på. De sa att vi kunde slaga över. Vi ska marmorera, gumman. Vi har aldrig gjort det förut. Vad är det för något? Marmorera? Ja. Det är en måleriteknik. Det är jävligt bra betalt. Fattar, kan vi komma in i den här marmoreringsgrejen så är vi fan hemma. Okej. Men du lovade att du skulle gå, kommer du ihåg det? Jaha, jo, jag vet. Ja, men vadå? Ska du börja sova över på jobben och så får man veta det dagen innan? Okej, förlåt. Det blir ju så här ibland. Ja, men jag fattar. Ditt jobb är viktigare. Det är klart att det är det. Jag fixar en barnvakt. Så. Ditt jobb, Anneli? Ja, men jag ordnar det. Jag går, okej? Åk och jobba. Nej, vad fan, jag går på föräldramötet. Självklart. Nej, men jobbet då? Nej, jag skiter i jobbet. Nej, men det kan du inte göra. Nej, okej, men jag ordnar det på något annat sätt då. Säkert? Ja, jag visste, det är lugnt. Gå och lägg oss, Max. Kom. Mm. Godnatt, Max. Så gott. Okej. Glöm körkortet. Att få barn. Starta ett måleri. Glöm din egen förbannade födsel. Näst efter döden kom vår morgon då. Det är ett på tv ikväll, hoppa. Hör du? Det jag bad Gud om var inte så mycket att han skulle tycka om det jag skulle göra. Men att han skulle förstå på något sätt. Och så lovade jag att aldrig göra det igen. Bara han lät det gå vägen den här enda gången. Det var liksom det sista jag kunde göra. Snälla, söta, goda Gud. Jag behöver din hjälp imorgon. Tjena, Max. Hej. Hur mår du då? Bra. Hej. Ja. Just det, Karin är sjuk, men vi kör det där föräldramötet ändå. Okej, jag kommer. Jag tänkte bara en sak. Får det gjort nu, får skiten ur världen, ur hela jävla solsystemet. Thank you.
Fylla oss upp. Fan, det är en och en halv timme kvar. Hur långt är det härifrån? 10 minuter, en kvart max. Kan inte stå här med bägge bilarna ändå. Eller hur? Vi drar. Kom. Stäng av motorn. Vi kan inte stå på tomgång en timme. Okej. Var är vi? Vadå, vi är framme. Banken ligger precis här bakom. Shit. Akta! Shit. Vad fan gör de? Okej, du är med. Men skit i det för fan. Skit i det. Okej, förpackning mot montering. Alltså, vi måste flytta den här skolan från målet. Vi tar målet så vi ställer ut den. Spel upp ett berg. Shit, alltså. Vi står på deras jävla fotbollsplan. Vi kör härifrån nu. Vi kör iväg. Vad fan vi gör det? Bära. Kom igen. Akta nu. Starta. Roxen! Släpp gasen! Fullt till höger! Akta! Oh, fuck alltså. Okej. Nu kör vi. Vad är klockan då? 20:02. Skit i vad klockan är, nu kör vi. Fan, såg ni inte? Gick in en mamma med ett barn ju. Ja, men vad fan, vi kan väl... Nej, vi får vänta tills hon går ut. Okej? Okay? Hon har kommit ut och hunnit 10 meter, då kör vi, det signalen, okej? Okay? Alla vet vad de ska göra. Ja. Hämta kunder och personal, hämta stålarna och hämta bilen, okej? Okay? Jag tar bilen. Nej, för fan. Någon måste vi göra här. Micke kan inte köra. Vad fan? Du har druckit för mycket, Micke. Ja, men det har väl du med. Vad fan, skärper nu! Ska jag köra då? Jag kan ta ratten. Är du säker? Ja, fan. Jag vill inte sluta nu jävla diken nu alltså. Okej, då kör du. Då får du ta kunder och personal, Nicke. Va? Va fan, vakna nu, är du med? Du får ta kunder och personal. Kunder och personal? Ja, om barnvagnen har kommit ut så kör vi. Okay? Ja, då kör vi. Nu jävla kör vi. Okej? Okay? Strumporna på i bilen och sen kör vi. Kom igen nu. Nej, det räcker nu, Nicke. Okej, okay, då kör vi. Pissa inte på dig nu, Nicke. Håll käften. Okej, okay, är ni med nu då, killar? Nu kör vi. Nu jävla kör vi, kom igen nu! Det är lugnt, Nicke, det löser sig. Okej, på. Nu kör vi. På som fan nu! Okej, nu! På som fan nu! Det är det blå, vi är på golvet! Vi är på golvet! Vi är på golvet, kom igen! Lägg dig i väskan, kom igen nu! Kom igen! Kom igen!
gick man in! Stina! Det är ni tröja till här. Det finns mer pengar. Vi ska ha alla pengar. Kom igen. Kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen! Kom igen nu! Vad är du på med där inne? Jag bara som du säger. Kom igen, försök att larma och skjuta skallen av. Kom igen. Din jävla fitta! Okej, vi går ner på golvet. Kom igen då för helvete. Svårt att säga hur länge vi var inne. Jag skulle tippa 5 minuter, kanske 7. Fast det kändes förstås som lite längre tid. Eller kanske jävligt mycket längre tid. Fy fan! Fy fan, hon var ju kvar där inne ju för fan! Mamma var ju kvar där inne för helvete! Vad fan är du på med, Nicke? Hon försökte larma den jävla kärringen, såg du inte hon såg på oss? Vadå? Hon såg vadå? Som man ser ner på någon fan! Vi fan grejer, fattar ni det? Vi fan grejer! Föräldramöte ikväll. Vadå, jag måste, vad fan, tänk inte på det nu. Kolla. Var är vi? Det är inte en snutjävel alltså. Det är som ingenting har hänt. Är du besviken eller? Jag för fan, kom och ta mig nu. Jag fan rånar banken här. Hallå, kan någon fatta det? Vi har rånat banken. För vi har rånat banken. För vi har rånat banken. Men skärp er nu för helvete. Vi kan också spärra av någonstans. Då här är du dum i huvudet. Vi är ju flera mil därifrån. Fy fan vad vi är bra! Shit, vad ska jag göra fort? Ska jag vända om eller? Nej för helvete, kör in. Men bromsa inte, vad fan gör du? Kör in så. Okej, nu tar vi det jävligt lugnt. Vi kommer från jobbet, okej? Okay? Nicke, vi kommer från jobbet. Vi stänger av motorn. Kan jag få se körkortet? Samtliga körkort eller legitimationer? Sen har vi en folkbank, Pickis, ljusblå, Olof, Erik, Tore, FNB. Har det hänt något typ? Vad skulle det vara? Jag inte vet jag om. Kan ni komma ut? Tillsammans. Skönt. Och långt? Det är Mariefred. Det var på jobben. Ni har inte sett något på vägen? Något ni lagt märke till? Eller? Det är ju den där bilen har lämnat, eller hur? Hur med det? Det är bra. Har du druckit? Ja, lite. Ja, det var helt okej. Har du också druckit det? Ja, nej. Jag kör. Ja, Hamid.
Då vill jag titta lite här bort. En icke, vänta. Massa sån här. Vad har du penslarna? Va? Penslarna? Som man målar med? Ja. De är där framme. Kan du öppna en sån där bara? Ja, visst. Då måste jag ha en sån här mejsel bara. Okej, det här ser ju bra ut. Vad fan är de grejerna nu då? Vadå? Hoffa, vet du vad grejerna är? Vadå för grejer? Jag skulle ju ha en sån här mejsel. En mejsel? Vadå, ska du med mejsel till? Tog vi med dem? Vadå, har vi glömt grejerna? Fan också. Vi måste ha glömt de här grejerna. Så. Han vill att jag ska öppna en färgburk. Så. Kommer en ny bil, en röd Audi. Ja. Han vänder. En bil vänder! En röd Toyota som sticker. Ja, det är bra hörni. Okej, ni kan åka. Sticker inte utan de här va? Okej, då sticker vi. 94-51, då är det upp. Plocka ur grejerna med en gång, jag måste dra. Vi inte åka hem allihop. Men tänk om de har spärrat av en gång till. Tänk om de har fått för sig någon skit om det. Okej, okej. Shh. Hundar. Det är rådjur, Nicke. Okej, ligg lågt här nu så ses vi imorgon bitti. Det finns pasta och skit i skafferiet. Fan, jag måste ha glömt min plånbok hemma alltså. Är det någon som har en hundring? Fan vad bra jobbat, Nicke. Du med. Tackar. Det var kärringen där jag såg hon skulle landa. Det är lugnt. Vad fan du gjorde vad du skulle. Fy fan. Åh, oh, tack Camille. Fy fan vilken klippare var den med snutarna. Va? Nicke! Va? Helvete. Varsågod. Det räcker, jag måste dra. Semestrarna för att vi ska vara lediga. Ursäkta att jag är sen. Hej Hoffa. Då är det bra om man så fort som möjligt kan komma in med semesterlapp. Om man kanske redan nu vet när man ska ha semester. Ja, varsågod. Tack. Finns kaka? Tack. Ja. Kan man lägga en tia i burken? Ja, just det. Just det, semesterlapparna kommer ligga i barnens fack. Är det någon som har växer på en tusenlapp? Nej. Det är det som är sant.